Ja, välkomna till Kirunavaara underjordsgruva. Där har vi våran stadia. Ja, vi är ju alltså tvungna att flytta den här delen. Och det är alltså år 2033. Så måste det vara tomt i området. Det ska bli så kul och spännande. Jag har inga starkare anknytning till ett hus. Det är ju bara ett hus. Och här hade vi då matplatsen. Och sen hade vi en uteplats här med kaniner. Nu skulle jag bara att ni också funderar på innan vi släpper in på restaurangen. Att ni är de sista studenterna som får vara med och fira studentbal i den här lokalen. Ni är vår framtid. Gör ni den här också? Ja, alla. Hur sjuk hade han varit? Alltså, vi har ju fått be veterinär komma hit. Nej! Okej då, nu kör vi.